Ja, varmt välkomna till Arena-gruppen och det här seminariet om Gunnar Myrdal. Myrdal är ett namn som har varit en del, och fortfarande är en del av den svenska offentligheten och debatten i snart 100 år. På olika sätt, vetenskapligt, politiskt, internationellt, litterärt också. Inte minst med tanke på Jans böcker om sin barndom. Då kommer ju den här boken som vi kanske har läst och sett. De hemliga breven mellan Jan och hans föräldrar. Lämpligt som ett, kanske en korrigering till den bilden som han själv gav, tycker jag. Så att det är två böcker som kommer i höst om Myrdal. Och temat för den här seminariet är ju den här boken som Claes Berg har skrivit. Som jag personligen tycker är fantastisk läsning. I någon mening tycker jag väl att Myrdal, både Alva och Gunnars insats, har kommit i skuggan av den här litterära aspekten. Och ibland är det så med stora personer att de höjs till skyarna och sen plockas de ner. Och kanske är det så att vi återvänder till Myrdal. Och det här är en bok som jag verkligen kan rekommendera, och vi vill göra ett seminarium om den. Det är bokförlaget Daidalos som har gett ut den, och jag hoppas att ni köper den, för att det är en fantastisk sammanfattning. Inte av allt i Gunnar Myrdals liv och verk, men i alla fall ganska väldigt mycket skulle jag säga. Många saker som han själv inte kände till, som känns angelägna att lyfta fram. Egentligen skulle vi kunna ha väldigt många olika seminarier om de här temana som du beskriver, som är en del av Gunnar Myrdals liv och verk. Det hinner vi inte, så det blir en övergripande diskussion. Och Claes kommer att inleda 25 minuter ungefär om boken. För er som inte känner Claes så är han nationalekonom. Har varit chefsekonom på Riksbanken men också varit rådgivare i Asien och södra Afrika. Och har skrivit flera böcker, inte minst en bok som heter Global ekonomi som jag också kan rekommendera. För övrigt kan man ju nämna att även Gunnar Myrdal skrev en bok om världsekonomin. Inom parentes sagt. Och sen så kommer Irene Wennemo att kommentera boken. Och Irene är, som ni säkert vet, generaldirektör på Medlingsinstitutet. Och har varit statssekreterare, doktorerat i sociologi, jobbat på LO och så vidare. Och hon har skrivit två böcker som ni också kan köpa där till förmånligt pris. Dels en bok som är en handbok för politiska sociala ingenjörer och en bok om hur kriser kan innebära politisk förändring. Ett jättebra pris för bägge två. Också böcker jag vill rekommendera som vi själva har gett ut. Men nu ska vi prata om Claes bok. Och varmt välkomna allihopa. Jag ska också nämna det att efter att du har pratat och Irene har kommenterat så kommer det naturligtvis bli utrymme för frågor. Och ni som tittar på det här via Facebook kan också ställa frågor, så tar vi upp dem i mån av tid. Men varmt välkomna och särskilt välkommen till dig, Claes. Ja, tack så hemskt mycket. Jag är väldigt glad att vara här. Jag kommer att hålla ett något längre föredrag än på ABF. Jag ser att några av er var med på ABF, ni kommer att känna igen en hel del. Men det blir mer än den gången idag. Och jag är väldigt glad att Irene är här, som kan mycket om detta och har forskat om Myrdal och Wicksell och annat. Jag tänkte börja med att säga några ord om varför jag överhuvudtaget kom in på Gunnar Myrdals arbeten. Jag började ung lärare och åkte till Mosambik och mötte underutvecklingens villkor för första gången under 3 års arbete i Mosambik. Vi var ungefär 50 väldigt välmotiverade lärare, sjukgymnaster, läkare som arbetade i ett land som hade varit en portugisisk koloni i 500 år. Och när vi kom dit, då fanns det 15 högskoleutbildade mosambikaner i hela landet. Jag jobbade på en industriskola i Maputo, heter Första Maj, industriskolan Första Maj. Och eleverna hyste en enorm längtan efter kunskap. Föräldrarna var analfabeter. Det fanns inga inhemska skolböcker.
Sverige började ge bistånd. Det kom igång ett bistånd till skolböcker från Sverige. Det fanns inga skolmåltider och det innebar att mina elever, de var då tvungna att varje dag ha 2 timmars lunchpaus mitt på dagen och gå tillbaka ut till sina kåkstäder och äta lunch hemma och sen gå tillbaka igen till fots. Så kontrasten med, jämfört med det svenska folkhemmets utbildning, den var slående. Vi har då rekryterade Afrikagrupperna, så var en organisation i det svenska civilsamhället. Det är väldigt viktigt att komma ihåg. Jag är även koordinatör för Afrikagrupperna där nere. Men det var den svenska välfärdsstaten som hade bekostat vår utbildning. Och det var, våra löner betalades, de var inte höga, det var volontärlöner, de betalades av Sida. Men det som var spännande nu i efterhand var att det var ett väldigt fruktbart samarbete mellan det svenska civilsamhället och den svenska staten, som innebar att det blev ett väldigt kostnadseffektivt bistånd. Så vi rekryterade ledande människor som blev de ledande i Sverige, till exempel när det gäller internationell hälsovård, professorer på KI och så vidare. De kom ner och jobbade för 1500 i månaden. Så att det var en väldigt, väldigt speciell insats som gjordes på den tiden. Men kontrasten mellan den svenska välfärdsstaten och underutvecklingsvillkor var ju enorm. Och det var inte så svårt att förstå att ett land som hade varit kolonialt förtryck i 500 år, att det var fattigt där. Det var inte svårt att se. Utan det som var gåtan, det var varför den svenska välfärdsstaten hade vuxit fram. Hur hade folkhemmet egentligen blivit rikt? Och det var då mitt intresse väcktes för folkhemmets och biståndspolitikens historia. Och en av de här arkitekterna för det svenska folkhemmet. Så nu tillbaka till Gunnar Myrdal. Han föddes 1898. På bilden här är han 16 eller 17. Man ser att han är ganska spänd i ansiktet. Man ser en viss oro i ögonen. Han har haft svårt att finna sig till rätta i svenska skolan. Och först när hans far har hotat honom och förmanat honom så börjar han ta sig samman. Och han får då ärelyssna fantasier att bli en ledande statsman. Men han vet ännu ingenting om vilket händelserikt liv som ligger framför honom. Alva Myrdal, född Reimer, är till vänster på bilden här. Hon vantrides under sin uppväxt till följd av mammans väldiga renlighetsiver på grund av TBC-skräcken på den tiden och motstånd mot Alvas studievilja. Men det var den älskade pappan som såg till att Alva fick läsa vidare och ta studenten. Alva och Gunnar träffas 1919 och det blir hon som hjälper honom att få en roll i den stora världen. Men hon kräver att han å sin sida beaktar hennes behov och livsprojekt. Gunnar läste efter gymnasiet först juridik, tröttnade och gick sedan vidare till studier ekonomi. Han var inspirerad av en av de absolut viktigaste ekonomerna i världen, Knut Wicksell. Wicksell reagerade starkt mot orättvisorna i det svenska samhället. Han blev en betydande reformanhängare, väldigt viktig person. Han var vän med både August Strindberg, som var född 1849, Hjalmar Branting och Ernst Wigforss, som slutade som finansminister 1949, 100 år efter Strindbergs födelse. Så Wicksell hade ett enormt kontaktnät bland de centrala människorna i den svenska ekonomiska och politiska historien. Gunnar Myrdal jobbade med många dilemman i livet. Ett dilemma var gapet mellan en vetenskaplig analys av den faktiska verkligheten och värderingar av önskvärda förändringar. Han ansåg att samhällsvetenskap förutsätter en politisk värdering av vilket slags samhälle som är önskvärt. Den som föreslår lösningar på samhällsproblem, han bör redovisa, eller hon bör redovisa värderingar och urvalsprinciper bakom de förslag man ger. Den stora depressionen som bröt ut på 1930-talet började i USA, spreds över världen, bidrog till att den ekonomiska teorin revolutionerades. Keynes, som vi ser här på bilden, fick störst inflytande. Han gjorde en statisk analys av en ekonomidepression. Han visade hur finanspolitiken kan gripa in genom att öka efterfrågan på varor, tjänster och arbetskraft. Men vi hade här i Stockholm
Stockholmsskolan med bland andra Gunnar Myrdal och Bertil Ohlin som är här på bilden, som föregrep i vissa avseenden Keynes teori. Ohlin var den som lanserade begreppet Stockholmsskolan internationellt i en serie artiklar 1937 i Economic Journal. Tanken var att en fritt fungerande marknadsekonomi inte av sig själv leder till ekonomisk balans och full sysselsättning. Ekonomisk politik kan och bör stabilisera ekonomin. Men Stockholmsskolan använde även en dynamisk analys. Hushållens och företagens förväntningar spelade en huvudroll. Man blickar framåt. Stockholmsekonomen hade ett annat huvudbudskap än vad Keynes hade. Och det huvudbudskapet, det kom från Myrdal, som var inspirerad av Wicksell. Men vi hade även framstående politiker i Sverige. Wigforss, Ernst Wigforss som blev finansminister, han hade på egen hand utvecklat teorin för en expansiv finanspolitik i en depression. Och han kunde som finansminister se till att det blev praktisk politik i Sverige från 1932 framåt. Gunnar Myrdal blev Wigforss viktigaste allierade ekonom i början av 30-talet. De jobbade intensivt ihop och var vänner på den tiden. Expansiv ekonomisk politik och mer positiva framtidsförväntningar spelade en avgörande roll när depressionen motverkades och ekonomin började återhämta sig. Och det skedde först i Sverige och sen i USA. Ett dilemma i Sverige på 30-talet, det var fattigdomen och oviljan att skaffa barn. Alva Gunnar Myrdal beskrev det här dilemmat i den kända boken Kris i befolkningsfrågan. Och där anser de då att låga födelsetal i Sverige berodde på konflikter mellan att föda fler barn och en rimlig levnadsstandard. Och därför föreslog de ett antal åtgärder som vi allihopa lever med idag. De föreslog en ny ekonomisk bas för familjen som samhällsinstitution. Så det var det centrala. Alltså en ekonomisk bas för familjen som samhällsinstitution. Gratis mödravård skulle stötta barnens hälsa. Barnbidrag och fria skolmåltider skulle stödja familjens ekonomi. Fria barndaghem skulle frigöra kvinnan från hemmet. Efter publiceringen av den här boken så var det Gunnar som tog störst plats i de statliga utredningarna. Det var till exempel Gunnar som drev igenom förslaget om fria skolmåltider i en stor statlig utredning, Befolkningskommissionen, som han för övrigt var den drivande kraften i. Och han hade ett enormt inflytande. Han jobbade dygnet runt och hade ett enormt inflytande. Och det intressanta med fria skolmåltiderna att de har utvärderats på senare år. Det finns en fantastisk artikel i Ekonomisk Debatt för 2 år sedan som går igenom det hela. Hur gick det egentligen? Vilken roll hade det här? Varför är det intressant? Jo, dataunderlaget för Sverige är unikt. Varför då? Jo, jag gick ju i grundskolan med, jag kommer ihåg det där. Alltså, det var ju så att man införde de fria skolmåltiderna successivt i Sverige. Det var inte ett enda beslut, en enda kommun, en enda gång. Utan det infördes successivt. Och med modern statistisk analys så kan man då gå igenom vilka effekter får detta. För det är en enorm massa kontrollmöjligheter då. Där man kan bortse från andra effekter som kan påverka människornas levnadsstandard än skolmåltiderna. Så kan man kontrollera för det, säger statistikerna. Det är ett unikt datamaterial på grund av det här successiva införandet av gratis skolmåltider. Ja, det visar sig då att det här fick en bra effekt för hälsan. Svenska eleverna fick en bättre hälsa på grund av detta. Men de fick även en högre levnadsinkomst på lång sikt. Så allt det här är belagt nu för bara ett par år sedan. Så det här drev Gunnar Myrdal igenom i Befolkningskommissionen 1936-37. Så han var en enveten man och ibland hade han faktiskt rätt. På ett väldigt intressant sätt. Nu ska jag se här. Gunnar Myrdal allierade sig med flera kvinnor. Och en av dem var Karin Koch. Hon vikarierade på hans professur. Hon blev också Sveriges första kvinnliga statsråd. Och hon skrev en fantastisk rapport 1938 som heter Kvinnoarbetet i Sverige. Det var långt före sin tid. Hon var i själva verket en föregångare till årets ekonomipristagare, Claudia Goldin, som ni säkert såg på tv nu de senaste dagarna. Fantastiskt intressant genomgång av hennes livsverk. Karin Koch, hon menade att löneskillnaden mellan män och kvinnor påverkas av fördomar.
Löneskillnaden påverkar i sin tur hur företagen organiseras. Och det bidrog i nästa led till att bekräfta fördomarna att kvinnor inte är värda lika lön som män. Så det här var en kumulativ process som hon kartlade. Och den här kan ni läsa på nätet. Alltså det är en svensk offentlig utredning. 1938:47. Så den är helt tillgänglig. En föregångare till Claudia Goldin 1938. Och det bidrog naturligtvis till att man i Sverige förbjöd diskriminering på arbetsmarknaden av kvinnor redan i slutet på 30-talet. Vilket uppenbarligen inte hände i USA. Man får tro på vad Claudia Goldin berättade på TV häromdagen när hon tittade i arkiven på 1940-talet i USA och fann en enorm evidens för diskriminering. En American Dilemma. Gunnar Myrdals omfattande analys av rasförtrycket i USA, det publicerades 1944. Det ledde till hans internationella genombrott. Och det var den boken som högsta domstolen i USA åberopades på när den 1954 beslutade att all segregering av raser i skolor och andra platser strider mot den amerikanska författningen. På sin första resa i sydstaterna så fick Gunnar Myrdal en chock när han mötte undernärda svarta människor, fattiga arrendatorer, familjerna, alla resurserna som förblev outnyttjade. Hans centrala dilemma, det blev teorin om en ond cirkel. Det var vita människors attityder, föreställningar som håller ner den svarta befolkningsgruppen i en rad avseenden och bidrar till levnadsvillkor som i sin tur spädde på den vitas fördomar. Så det blev den onda cirkeln. Och den tanken var inspirerad av Knut Wicksell. Han hade använt den i sina analyser av hur samhällsekonomin kan driva iväg från jämvikt. Till exempel inom penningpolitiken. Centralbanken sätter en allt för låg ränta, ja då drivs det iväg till en inflation. Centralbanken sätter en allt för hög ränta, ja då drivs det ner mot en deflation i ekonomin. Det var Knut Wicksells stora insats. Myrdal arbetar med ett antal värdepremisser och förslag för att bryta den onda cirkeln i USA. Och när det gällde den ekonomiska ojämlikheten, då menade han att den viktigaste värdepremissen det var att svarta människor ska ges lika möjligheter som vita. I den här banbrytande studien så anlitar han många radikala forskare som Ralph Bunche till vänster på bilden. Bunche blev senare en av de stora gestalterna i 1900-talshistorien. Jobbade på höga positioner i FN, var med i avkoloniseringsprocessen. Mäklade fred mellan Israel och Egypten. 1950 fick han Nobels fredspris. Och jobbade sedan med Martin Luther King i medborgarrättsrörelsen. Sammantaget så blev den positiva responsen av Myrdals bok mycket stark. Länge ansågs den vara den ledande analysen av rasproblematiken i USA. Och här har vi då till vänster Martin Luther King som hänvisade till Myrdals bok 1967, alltså året innan han mördades. Coretta Scott King i mitten och Ralph Bunche till höger. Efter arbetet med den amerikanska rasfrågan så återvände Myrdal till inhemska frågor. Och det blev en period som mycket kortare än förväntat. Han tog plats i regeringen efter kriget 1945. Men han misslyckades som handelsminister. På bilden här så står han då till höger om Per Albin Hansson. Ni ser Per Albin i mitten där. Och sen ser ni faktiskt Per Albins efterträdare. Han gick ju bort bara något år efter den här bilden togs. Oväntat. Och hans efterträdare Tage Erlander står i mitt mellan Per Albin och Gunnar Myrdal. Man ser profilen på Tage Erlander där. Myrdal, han fick motståndare under den här perioden, både i näringslivet och borgerligheten och i det egna partiet. Det var tre frågor som fick Gunnar Myrdal på fall. Första handlade om planhushållning. Myrdal hade ett slagord, det hade också Wigforss, som hade samma slagord. Och det var att näringslivet med statens hjälp ska gå för full maskin. Det var det centrala. Det var liksom det man syftade till. Myrdal ville inte se förstatliganden av hela näringslivet och diktatur. Men det förstod inte näringslivet, det förstod inte borgerligheten, eller de ville inte förstå det. Här är beskrivet väldigt fint i en berömd avhandling av Leif Levin som heter Planhushållningsdebatten som kom ut på 60-talet, som jag ser att några av er har läst. Men Myrdal, han var orädd. Han gick utanför ramarna i en stor utredning han ledde.
Och det innebar då att han fick alla emot sig, så att näringslivet började en allmän mobilisering mot Myrdal och regeringen. Den andra frågan, det handlade om kreditavtalet med Sovjetunionen. Den hade den svenska samhällsregeringen fattat principbeslut om. Då var Olin handelsminister. Men efter att Myrdal tagit över som handelsminister i den ren socialdemokratiska regeringen som tillträdde, då utsattes han för en intensiv hatkampanj. Och den leddes av hans gamla vän, Herbert Tingsten, professor i statsvetenskap. De höll tillsammans sina, de gav ut sina installationsföreläsningar 1935. När Myrdal blev professor i nationalekonomi och Tingsten blev statskunskap. Då var de goda vänner och umgicks jättemycket. Men nu är jag så senare och Tingsten menar att Myrdal hade böjt sig för kommunisterna i öster. Och det där har ju då engagerat forskarna i Sverige. Man har tittat igenom vad som har hänt och det finns en historieprofessor i Göteborg som heter Birgit Karlsson som skrivit en avhandling om detta som jag har försökt läsa noga. Och hon har bedömt underlagen för Tingstens påståenden och finner att det är långsökta anklagelser som han kommer med. Och det är också intressant att läsa Tingstens memoarer. Är det någon som har läst dem här? De var ju väldigt stora. De var ju väldigt stora. Minst de på 60-talet när de kom ut. Man lånade på biblioteket, man var fattig. Gick till skolbiblioteket och lånade hem dem där. Sen hade min svärfar hade dem, så att nu har de i mitt eget bibliotek. Så jag har lusläst, jag har fan skrivit honom Myrdal. Han ångrar sig. För Tingsten skriver att han hade en del förlöpningar gentemot Myrdal. Tredjedel av sina memoarer. Den tredje frågan som ledde till Myrdals fall, det var den alltför expansiva ekonomiska politiken efter kriget. Och den bidrog till stora underskott i bytesbalansen och att valutareserven urgröptes. Ansvaret för den, ja, det var framförallt Riksbankens och finansminister Wigforss. Wigforss är till vänster här en bra bit, men det utmärkande är att han har vit rock och ingen hög hatt. Då ser ni Wigforss. Men det var Myrdal som fick skulden för krisen. Och varför då? Jo, han kunde inte låta bli sticka ut hakan hela tiden. Han fick en promemoria av Erik Lundberg som var chef för Konjunkturinstitutet som varnade för att det här kan bli problem för det och det och det. Det här är på väg åt fel håll. Så Myrdal tänkte, det här måste jag ut till allmänheten. Så han höll ett tal och varnade för att importen skulle behöva regleras. Valutan strömmade ut ur landet. Och man ska komma ihåg att det här var en annan period. Det fanns ingen internationell kapitalmarknad på den tiden. Man kunde inte låna pengar hur som helst i världen. Och det innebär att valutareserven är helt central. När den är tom, då är landet bankrutt. Liksom. Ja, då håller han ett tal och varnar för att det kan bli behov av importreglering. Vad händer då? Ja, folk slänger sig på telefonen och beställer import direkt under mötet. Och han ser ju till att det blir då en stor problem. Och KI-chefen själv, han sa då sina bevingade ord som alla ekonomer har hört en gång. Myrdals lösmynthet gjorde landet myntlöst. Ja, då blev det naturligtvis ett allmänt importförbud. Det krävs alla möjliga importlicenser för kaffe och allt sånt där. Det blev kafferansonering. Familjen Myrdal hängdes ut. Alva påstår att de hade hamstrat kaffe själv till familjen. Den familjen var väldigt illa sedd och Gunnar lämnade, han fick nog. Han återvände i princip aldrig till svensk politik efter detta ordentligt, utan han lämnade. Och vart tog han vägen då? Ja, det är en fantastisk historia. Och den här är inte så skrivet så mycket om. De här andra sakerna tycker jag man har sett här och där. Men det här, hans jobb under 10 år, som handlade om dilemmat med det kalla kriget mellan USA och Sovjet. Han blev då chef 1947 för FN:s nya ekonomiska kommission för Europa, ECE, i Genève. Och det här är Palais des Nations, ligger i Genève. Och det var ett hus som ärvdes av Nationernas förbund. De hade ju misslyckats. Andra världskriget bröt ut, Nationernas förbund misslyckades och lades snabbt ner. Men huset blev kvar. Och ni ser den himmelska sfären där längst till vänster skulle symbolisera det här, ni vet. Wilsons princip och sånt där. Men Myrdal fick plats i detta hus med en helt ny kommission som han ledde. Och under ett stort arbetsåtagande, under 10 år jobbade han där. Och hans viktigaste arbete var då att öka samarbetet inom hela Europa, både Öst- och Västeuropa. Och försöka få avspänning mellan väst och öst. Den som jobbade med honom från Sverige, det var Karin Koch. Till höger på bilden. Han var alltså chef i 10 år. Men hon var ordförande under ett par år.
Hon nämligen hade trätt in i svenska regeringen efter Myrdal och var väldigt aktiv internationellt på den här tiden. Däremot så hamnade Gunnar Myrdal och Dag Hammarskjöld, ni ser här till höger, de hamnade i helt olika roller under den här perioden. De var gamla vänner. Men det var även så att Myrdal var den seniora personen i den här samvaron. Myrdal hade till exempel varit första opponent på Hammarskjölds avhandling. Hammarskjölds avhandling var inget vidare bra. Jag har läst den. Jag vet inte om det någon har läst Hammarskjölds avhandling här. Alla har ju läst Vägverken. Men ingen har läst hans avhandling. Den är inte bra. Myrdal var första opponent. Andra opponent. Alltså Myrdal, han var ju så här. Du får ta hand om den empiriska Karin. Så Karin Kock var andra opponent. Fick ta hand om den empiriska avsnitten. Den disputationen som Hammarskjöld tvingades igenom. Det var den längsta som har gjorts i det här landet, sägs det. Så höll på sig 5-6 timmar. Och Myrdal fick efter disputation fick han sitta bredvid Dag Hammarskjölds bror, Bo hette han. Bo Hammarskjöld sa så här, men vad är det du? Vad klagar det här på min bror? Du får komma ihåg, vi kommer från en gammal ämbetsmannafamilj. Och då svarade Gunnar Myrdal, ja, ursäkta mig, men jag uttryckte mig och ämbetets vägnar i min disputation. Sen var det slut på det. Det intressanta var att Hammarskjöld var inte någon stor forskarbegåvning, men han var en mycket mer lysande diplomat och ämbetsman än vad Myrdal var. Så han ledde mycket av det svenska interna arbetet på Finansdepartementet, på Riksbanken. Alltså han var statssekreterare hos Wigforss 1936 och framåt. Vilket enormt inflytande, för han jobbade jämt och var en klok person. Han hamnade inte i konflikt hela tiden med olika människor. Han är enormt skicklig. Sen fick han efter kriget så sa han, jag är inte socialdemokrat, men ni kan ge mig en position i regeringen där jag sitter liksom lite vid sidan om. Ja, vad innebar det då? Ja, han satt som ordförande i Riksbanksfullmäktige. Hade ett enormt inflytande där. Eftersom han kände alla på Finansdepartementet kunde styra över det också. Så han hade ett enormt inflytande. Och sen blev han den som tog in Sverige i Marshallhjälpen. Sverige hade stått utanför andra världskriget. Sverige valde att inte gå med i Atlantpakten 1949. Sverige var illa sett. Då sa Tage Erlander, hör du, nu måste vi fixa det här. Vi måste få del av Marshallhjälpen. Ja, då fick Dag Hammarskjöld hålla på med det. Och lyckades faktiskt. Så Sverige kom med i Marshallhjälpen. Men det var inte bara det han gjorde. Han var den som såg till att Sverige upparbetade goda kontakter med USA. Vilket var det centrala försvarspolitiska dilemmat på den här tiden. Sverige behövde få hjälp med militär utrustning från väst. Vem fixade detta? Det var Dag Hammarskjöld. Väldigt intressant forskning om detta. Jag skriver en del av det i boken, men det är väldigt lite som har skrivits om detta i den offentliga debatten i Sverige. Men det finns några forskare som har haft koll på det här. Det har kommit under senare år. Väldigt intressanta diskussioner om hur de gjorde på den tiden. Så att man helt enkelt upprättade en relation med väst, med USA, med NATO och uppförde sig som ett NATO-land. Short of joining NATO, sa Dag Hammarskjöld. Alltså de ska göra allt det som krävs för ett NATO-land utom att gå med i NATO. Så det som har hänt nu sista tiden, det är ju det på väg att fullfölja Dag Hammarskjölds linje. Medan Gunnar Myrdal hade en annan inställning. Gunnar Myrdal, han satt i Genève. Han ville framförallt bygga en bro mellan väst och öst. Hammarskjöld jobbade framförallt med OEEC i Paris. Det var de som sattes upp för att komma igång med Marshallhjälpen. När sen Hammarskjöld 1953 utnämndes till generalsekreterare för FN, ja, då blev Myrdal förstås besviken. Det var ett uppdrag som han själv hade eftertraktat. Det kalla kriget innebar ett dödläge för ekonomiskt samarbete i hela Europa. Men Myrdal försökte bygga en bro mellan öst och väst nere i Genève. Och den här bron kunde börja tas i bruk så småningom. Men det krävdes att Stalin gick bort och Koreakriget tog slut och en del annat. Så först efter 1953 så började man få till ett samarbete i ECE under Myrdals ledning. Och det som han gjorde var att han införde bilaterala samtal mellan samtliga deltagande länder, så både öst och väst, i ett multilateralt sammanhang med honom själv som ordförande och utanför offentligheten. Det var det centrala.
Så man skulle mötas i Genève, man skulle inte prata med press och media, men man skulle prata med varandra. Och då började man få till ett samarbete. Det var väldigt viktigt för öststaterna att få börja handla med västländerna. Så att det bröt handelsförlamningen mellan öst och väst och handeln började öka igen. Sen så kommer vi till den svenska välfärdsstaten och den växte ju fram efter kriget när Myrdal inte var i Sverige. Han verkade internationellt. Men det var väldigt många av hans medarbetare som byggde upp välfärdsstaten och använde då väldigt mycket av hans idéer och tankar och sånt där. Det centrala dilemmat, det handlade om att skapa resurser till välfärdsreformer och låta näringslivet utvecklas i Sverige. Och lösningen blev nu att staten samarbetade med företagen och med löntagarna och man ville få ett fullt resursutnyttjande. Men det var ett effektivt resursutnyttjande också, så två saker. Ofta så hör man talas om keynesianismen, ja, man ska ha en hög efterfrågan. Kom ihåg att Myrdal, han tittade på både efterfrågan och utbudssidan. Så båda de sakerna är viktiga och det här var ju väldigt centralt för hans två lärjungar, Gösta Rehn och Rudolf Meidner. Var de som tog fram, och alla ekonomer här har ju läst den här jättemycket, så Rehn-Meidner-modellen. Men den var väldigt smart genomtänkt, därför att man fick både utbuds- och efterfrågeeffekt för att hålla sysselsättningen igång och inte få hög inflation. Det där var väldigt viktigt. Och en av de centrala politikerna under den här perioden som såg till att det här kom på plats, det var då Gunnar Sträng. Han började som jordbruksminister. Han trädde in samtidigt som Myrdal i regeringen. Sen blev han socialminister och sen blev han långvarig finansminister. Och alla, de flesta här kommer ihåg honom väl. En sak som var väldigt viktig, det var att man utvecklade så kallade, det som ekonomhistorikerna idag kallar för utvecklingsblock. Och blivit aktuellt igen. Det vill säga staten samverkar med olika privata aktörer. Exempel var elkraften. Det var statliga Vattenfall var väldigt viktiga. De beställde då utrustning från ASEA. Och ASEA blev världsledande på högspänningsteknik. Det var ett väldigt intressant samarbete. Ett annat exempel var samarbetet mellan Televerket och LM Ericsson. Det innebar att Sverige fick stora fördelar i tekniska landvinningar inom telefonin. Ett tredje, det var då utvecklingen av det allmänna vägnätet som bidrog till framväxten av bil- och lastbilsindustrin som blev ledande. Och ett fjärde, förstås bostadsbyggandet. Den som var statsminister under den här perioden känner alla till, det höger här, Tage Erlander, 23 år. Han hade väldigt bra slagord. Det starka samhället, han. Det bör kunna återanvändas idag i vissa sammanhang. Kan tänka mig. Det var Gunnar Sträng som såg till att vi fick ett allmänt och en obligatorisk sjukförsäkring mot inkomstbortfall. Det var intressant för att han blev socialminister och efterträdde Möller. Möller ville ha ett grundskydd hela tiden. Möller kom från andra omständigheter, växte upp i ett väldigt fattigt hem och skulle se till att alla fick ett grundskydd. Men Sträng, han hade de här idéerna som tror jag kom lite grann från Myrdal, att det ska vara skydd mot inkomstbortfall. Varför då? Jo, då får man med sig mer människor. Att det är inte bara ett grundskydd för underklassen. Det är ett skydd även för medelklassen. Man får ett skydd för inkomstbortfall. Det där insåg Gunnar Sträng och drev igenom. Det andra grejen som är intressant är att man genomdriver inte ovanifrån, utan det är tillsammans med löntagarna och arbetsgivarna. De jobbade intensivt ihop. För det var SAF och LO och regeringen som jobbade ihop där. Väldigt, väldigt intressant. En annan sak är att allt fler kvinnor började förvärvsarbeta i Sverige på den här tiden. Moderskapspenningen blev en föräldraförsäkring. Det blev det första land i världen med en försäkring så att pappor kan vara föräldralediga. Och barnomsorgen byggdes ut. Ja, ni vet allt det där. Det var ju då alla Myrdal till vänster som spelade en väldigt viktig roll för reformerna. Men hon var inte ensam. Vi hade en familjeminister som hette Camilla Odhnoff, var väldigt viktig också, som såg till att det verkligen blev konkreta reformer. Men som alla vet så fanns det inslag i den svenska modellen som var ohållbara på sikt. Ett stort bekymmer som så småningom började visa sig var ett problem. Det var att vi var finansiellt avskärmade mot omvärlden. Att vi hade alltså deltog i utrikeshandel för varor och tjänster, men vi var finansiellt avskärmade.
Och sen så växte den offentliga sektorn år för år för år. Och det är genom att skattetrycket ökade, och ökade år för år. Till slut så blev allt det här hinder i vägen för en ekonomi. Och det där visade sig bli ohållbart på 70-talet. När oljepriserna chockhöjdes. Och hela valutasystemet kollapsade internationellt. Men Myrdal var alltså inte i Sverige så mycket. Men han jobbade med internationella frågor. Och det största jobbet på 60-talet, det var då Asian Drama, ett stort arbete i tre volymer som handlade om att försöka förstå världsfattigdomen med fokus på Asien, Sydasien och föreslå åtgärder för att eliminera världsfattigdomen. Det här tog honom 10 år att färdigställa och är faktiskt ganska intressant att läsa, men den är ganska, man måste läsa den med urskiljning. Ulla Lindström. Hon utformade biståndspolitiken i hög grad. Och där deltog Gunnar Myrdal tillsammans med henne. Och det var en av de kvinnor som Gunnar Myrdal hade hjälpt och rekryterat. Och det skedde när han var handelsminister. Och hon blev senare familjeminister och då den första biståndsministern i Sverige. Hon kände då att hon fick ett stort inflytande. Men Olof Palme fick ett ännu större inflytande över biståndspolitiken. Han var väldigt intresserad av bistånd. Och det var han som tog fram den här berömda propositionen 1962. Stefan de Vilder kommer ihåg allt det här. Han såg till att den togs fram snabbt. Hur gör man då? Jo, ett antal experter på regeringskansliet fick jobba fram den här propositionen. Det tog 1 år snabbare än man hade gjort utan det. Men det tyckte ju Ulla Lindström var jobbigt, för hon blev förbegången. Och Gunnar Myrdal tyckte inte om det. Han skrev en debattartikel mot det där. Varför då? Jo, det blir ingen offentlig utredning som det ska vara. Det ska vara ordning och reda. Det ska vara offentliga utredningar. Och så, nej, det här gjorde Palme gjorde jättesnabbt. Och det blev en jävligt bra. Alltså, alla som jobbat inom biståndet då, kommer ihåg det här. Den berömda formuleringarna, hur man ska se till att det blir ett bra bistånd från Sverige. Som stod som var i fokus i många, många, många år. Gunnar Myrdal var också en av huvudtalarna på FN:s första miljökonferens. Och den hölls här i Stockholm i juni 1972. I Stockholm på inbjudan av Olof Palmes regering. Och på den här konferensen så antogs ett dokument som heter Stockholmsdeklarationen. Och då inrättade man det första miljöprogrammet, UNEP, som sedan ledde till bildandet av FN:s klimatpanel, IPCC. Myrdal inledde med att betona miljöfrågans stora allvar. Och han förutsåg att det skulle bli en utveckling som inte styrdes. Den skulle inte rädda mänskligheten. Han sa så här, vi skulle behöva vidta planmässiga statliga åtgärder i stor skala för att försvara vår miljö. Och om vi ekonomer lyckas utveckla teori för sån planering, misstror jag både viljan och förmågan hos regeringarna att besluta och genomföra sådana planmässiga åtgärder i behövlig utsträckning. Sen påpekade Myrdal att det finns två olika sätt att införa och genomdriva åtgärder. Det ena är en direkt statlig reglering av människors beteende som förbjuder dem att göra vissa saker och ålägger dem att göra andra. Men det andra sättet är att utnyttja prispolitiken, pålagor eller subsidier som förmår prisbildningen att ge andra signaler till producenter och konsumenter. Så Myrdal efterlyste en korrigering i stor skala. Det här var sedan 1972, för att få hela befolkningen att uppföra sig annorlunda. Han menade slutligen som slags slutsats att man skulle så långt möjligt arbeta med prispolitik och andra styrmedel som ställer mer hanterliga krav än stora diskretionära förbud från statens sida och sådär. Han slutar med modern tanke idag, tror jag, efterlysa en ny livsstil. Han var ändå medveten om att den invanda livsstilen har stor förmåga att leva kvar, i synnerhet i en konkurrensstyrd marknadshushållning där varje grupp var ivrig att försvara och höja sina inkomster och levnadsnivåer. Ja, nu börjar jag närma sig slutet. På bilden här så ser vi Olof Palme till vänster med Port Myrdal 1979, och det är några år innan Palme med sin familj tar över lägenheten som är deras på Västerlånggatan. Alvas karriär kröns med ett Nobelpris 1982, fredspriset. Men livet förmörkades av Jan Myrdals bok Barndom.
utgiven samma år som nämndes tidigare här. Och ni vet att Janken, Myrdal och Kai Fölster och ytterligare en person har gett ut de hemliga breven mellan Jan, Gunnar och Alva. Jag ska inte gå in på detaljerna där. Jag vill bara notera där att ursäkta. Ja, Janken har kontrollerat den här historien som Jan berättar i sin barndomsvit om att Gunnar hade glömt att möta honom på Central Station i New York när han återvände från en vistelse hos bekanta. Men det visar sig när Janken kontrollerar där att Gunnar hade fått svårtolkad information om tågnamnet och valt att möta flera tåg tills Jan kom. Och då blev han bjuden på glass och fick gå hem med Gunnar. Så Jan Myrdal ljög helt rakt upp och ner om Gunnars och Alvas roll i den här boken. Och det är då belagt i de här breven. Jag ska inte in på det i detalj nu. Palme höll ett av sina sista allra starkaste tal den 12, blott 12 dagar innan han mördades. Och det var då på Alva Myrdals minnestjänst efter hennes bortgång. När Gunnar Myrdal gick bort den 17 maj 1987. En av hans sista meningar på dödsbädden var: men jag är glad över att jag inte behöver skämmas för något som jag har skrivit. I Sverige så uppstod i början på 90-talet en djup ekonomisk kris några år efter Alva Myrdals och Olof Palmes och Gunnar Myrdals bortgång. Och det hävdades då att även den svenska modellen var illa ute. Och det är klart att den svenska modellen har omvandlats rejält sedan krisåren på 90-talet. Vi har fått rörlig växelkurs och inflationsmål. Det blev en sanering av statsfinanserna och ett nytt ramverk för statsfinanserna. Och vi har fått ett långsiktigt löneavtal och ett statligt medlingsinstitut. Som leds av Irene Wennemo som strax ska komma och prata här. Men det är ändå så att många av de här reformerna har varit bra för landet. Men det finns dilemman idag. Och de aktuella dilemman som jag noterar här, det finns många dilemman, men det här är några av dem som jag har noterat. Det ena är då ökade inkomst- och förmögenhetsklyftor. När man tittar på förmögenhetsfördelningen i Sverige så är den ojämn jämfört med många andra länder. Till följd av höjda bostadspriser, avskaffat förmögenhetsskatt och kraftigt sänkta fastighetsskatter på dyra bostäder. Men en sak som är viktig tycker jag som ekonom att påpeka, det är att när det gäller inkomstklyftorna så har vi i Sverige ett välfärdssystem som inte alla andra länder har, som motverkar dem. Det innebär att de offentligt subventionerade välfärdstjänsterna, barnomsorg, utbildning, hälsovård, äldreomsorg, de reducerar inkomstskillnaderna i Sverige med ungefär en femtedel. Så det är väldigt viktigt. Man räknar på Gini-koefficienter och sånt där. Att ha det klart för sig. Men inkomstklyftorna har ökat mellan sysselsatta och icke-sysselsatta i Sverige. Och jag har också sett en urholkning i socialförsäkringar. Som kanske Irene vill prata lite grann om. Så det finns en risk för att vi får en minskad tilltro till socialförsäkringarna i Sverige. En minskad rörlighet och så vidare. Den svenska grundskolan har också blivit mer segregerad. Och det innebär då att om man tittar på de här undersökningarna som OECD gör, alltså PISA-undersökningarna, så var relationen, alltså skillnaden i läsförmåga mellan svenska elever och elever med invandrarbakgrund var bland de högsta i EU 2018. Vi hade ganska små skillnader inom landet, men mellan de som har invandrat och de svenskfödda, då var det ganska stora skillnader. Och det bekräftades i den här nya PISA-rapporten som kom för några dagar sedan. Så skillnaden är större i Sverige än i många andra OECD-länder när det gäller just den aspekten. Och delvis beror det på att Sverige har en högre andel elever från länder med ett svagt utbyggt skolsystem och en högre andel som invandrat efter skolstarten. Och det beror också på skol- och boendesegregationen. Så det finns en del kumulativa processer i Sverige som har med detta att göra. Det finns också ett annat dilemma som jag har sett och noterat är att boendesegregationen i Sverige har inneburit att trångboddheten har kommit tillbaka. Det är lite paradoxalt. Det finns en slags tudelning i Sverige. Å ena sidan så har vi en bostadsyta per person i snitt som är bland de högsta i EU.
Men å andra sidan har vi en högre andel trångbodda i befolkningen än de flesta EU-länder. Det är bara Grekland och Italien som har större andel trångbodda. Så Sverige har blivit ett tudelat land. Frågan är, vad kan man då göra åt detta? Ja, det är alltså svårt att gå igenom alla detaljer, men det viktiga kan väl vara att man försöker vända de här onda cirklarna. Så det innebär enligt min mening insatser på många områden. Det viktiga är att höja statens kapacitet och civilsamhällets kapacitet med politik för både arbetsmarknad, bostäder, utbildning och så vidare. Ett annat begrepp som är viktigt och på väg att vara renässans, det är utvecklingsblock som jag talade om tidigare. Det kan då handla om att modernisera utsatta områden. Reella samarbeten mellan staten och kommunen och bostadsföretaget för att modernisera utsatta områden. Och det andra blocket kan finnas flera block när det gäller omställningen till fossilfritt samhälle. Men här finns det uppenbarligen diskussioner. Till exempel så har man talat om klimatkeynesianism på katalys. Det var en artikel av Kalle Sundin som handlade om detta. Jag menar man kan lika gärna kalla för klimatmydalism. Myrdal efterlyste en korrigering i stor skala för att få befolkningen att uppföra sig annorlunda. Men det här är då i linje med forskning på klimatområdet, modern forskning, som visar att en omställning mot miljövänlig konsumtion och produktion, den beror av samverkan mellan både marknadspriser och miljöskatter, men också vilken grad som hushållen hyser gröna värderingar. Och det innebär att miljöfrågans betydelse inte bara i de politiska partierna spelar en roll, utan det handlar även om att miljöorganisationer i civilsamhället är väldigt viktiga och de påverkar människornas värderingar och konsumtionsbeslut. Ja, nu har jag en enda punkt kvar och det handlar om polariseringen. Det skulle ju, alltså polariseringen i den politiska debatten är väldigt stor i Sverige och jag tror att den skulle kunna tas ner genom att deltagarna i debatten klargör sina värdepremisser som Myrdal förordade. Åsikter, det är en slags blandning av föreställningar och värderingar. Den som föreslår lösningar på problem bör redovisa värderingarna och urvalsprinciperna bakom förslagen. Så jag vill avsluta med min egen värdepremiss och det är då att samarbetet och konkurrensen mellan en stark stat och ett starkt civilsamhälle skapa förutsättningar för ökad kapacitet i båda sektorerna och framväxten av en inkluderande välfärdsstat. Och den är i sin tur starkare, den är mer jämlik och mer livskraftig än den auktoritära staten. Tack så mycket. Tusen tack Claes och Irene, välkommen upp. Jag ska bara lägga till också att det här är en bok om Gunnar Myrdal, men precis som ditt föredrag så berättar du och skriver också mycket om Alva och Gunnars gemensamma arbete och parallella arbete. Så att det är en väldigt bred bok och fantastisk föreläsning vi fick här. Och nu, välkommen Irene. Tack så mycket. Vad säger du? Ja, mycket är ju sagt, men jag ska försöka ändå krama ur lite mer frågan. Om man får börja med att jag hade ett sånt där möte med Gunnar Myrdal, alltså inte ett fysiskt möte utan mer att jag läste honom helt enkelt. För jag var ganska nybliven doktorand och gick en kurs i ekonomisk sociologi. Och då, jag vet inte varför, men hur som helst, jag skulle skriva, jag hade fått familjepolitiken på mitt lott i det forskningsprojekt jag var med på. Och han som höll kursen tyckte att jag ändå skulle liksom titta på Wicksell och Myrdal, vad de hade gjort. Och vissa sådana läsupplevelser är lite definierande. Och den här vetenskap och politik i nationalekonomi var en sån där för mig. Och särskilt då hans faders upproret då mot Wicksell. Och han är briljant i det kapitlet. Om han verkligen sågar Wicksell, som ju ändå var en briljant forskare, men där var han ju fel på det. Han var ju nymalthusian. Och ansåg ju att Sverige hade redan passerat befolkningsoptimum när vi var då på 2,5 miljoner och att det egentligen vore bättre att befolkningen skulle minska, då borde vi alla bli rikare. Och detta liksom, du vet, det är med en sån här lust han angriper detta. Och samtidigt var ju Gunnar Myrdal liksom så extremt inspirerad av Wicksell samtidigt som han gjorde detta uppror som jag. Ja, det här, jag skulle säga att det verkligen liksom
det här med onda och goda cirklar, hela det tänket fanns ju med redan där. Han var ju ung när han skrev det här. Men också att jag blev också väldigt inspirerad av det. Det är verkligen så jag märker hur mitt eget tänkande ofta hamnar väldigt nära det som var så, som påverkade mig väldigt mycket. Och sen då, så jag skrev skrev om det här i en skrift som då, tack Sven, han såg till att den också blev publicerad. Och då också refererad. Och det var ju mycket, då när man, när man var 22-23 så trodde man att man kunde liksom angripa sådana där frågor som var ju jättestora med lätt hand. Och ja, då gör man det också. Men sen har jag ju följt med hela tiden. Sen kom Yvonne Hirdmans bok Att lägga livet till rätta precis, liksom, det var 89. Och jag var verkligen så här provocerad, för jag tyckte ju verkligen liksom så här, alltså, ja, saker hade hänt sedan 30-talet, men det var ju liksom, det de gjorde var ju fantastiskt tyckte jag, och jag tyckte det var liksom briljant, hela synen på befolkningsfrågan. Så jag var så enormt provocerad av denna Hirdman-bok. Och det här verkligen präglade mig, och jag liksom, i min avhandling som kom där, försökte jag liksom, så mycket jag kunde liksom ändå knöja in ett motstånd mot Yvonne Hirdmans syn på de här frågorna. Och sen har ju liksom, sen fick ju egentligen, först fick, sen har ju Yvonne Hirdman sen i efterhand liksom uppvärderat Alva Myrdal igen, men jag känner alltid att liksom Gunnar Myrdal då, han borde också uppvärderas. Och jag har då haft det som ett hemligt pensionärsprojekt då, att jag skulle skriva en biografi om Gunnar Myrdal. Men nu är det ju gjort, och när jag läste boken, din biografi, så är jag ändå glad att jag inte gav mig på det, för det var ju oändligt mycket saker som jag faktiskt inte hade någon koll på i den här boken, och väldigt mycket så här seriöst. Jag inser liksom hur mycket arbete som ligger bakom en del av det här som du skriver så där lite enkelt om, men där jag kan känna att ja, jag vet inte om jag hade gått i land med det. Det hade nog blivit en lite smalare biografi, kan man väl säga. Sen är det ju väldigt, jag har ju läst, jag älskar att läsa biografier så, och det är ju alltid lite svårt att skriva biografier om personer som är lite komplicerade att älska. Så. Och det måste man ändå säga att Gunnar Myrdal är ju lite komplicerad. För att han är ju liksom, han är ju en sån stor man, men ibland i en liksom, är han ju inte det, helt enkelt, om man ska sammanfatta det. Och ibland är han ju rent barnslig och dum, kan man tycka. Men det här liksom, du hanterar det så bra. Du kan liksom, du döljer ju inte det som kan vara småaktigheter, men du glider förbi det lite sådär, så att man liksom, du är inte själv störd på det. Vilket det kan man liksom, om man biografiförfattare som blir liksom störda på den de skriver om för mycket och inte har det här rätta överseendet, då blir liksom biografin inget bra. Men det tycker jag du hanterar så bra, utan att liksom släta över saker som inte är, som inte är smickrande, kan man säga. Och sen om man bara ska liksom, jag tycker det här med familjepolitiken är ju det som jag har ett, det är ett område som jag ständigt har kommit tillbaka till och skrivit om senare igen och sådär. Och jag kan bara säga att det här är jättebra beskrivet. Och där känner jag också så här att jag är bra på att bedöma det. Och det här är bra, helt enkelt. Sen kommer det då till An American Dilemma. Och det är ju, det är ett fantastiskt avsnitt tycker jag. Och verkligen så där, det är, jag har inte sett någon som har skrivit om det i Sverige på det där liksom sättet där du verkligen liksom går till källorna. Mycket ny information, det är liksom otroligt spännande att läsa om det. Och liksom mycket enormt inflytande den fick. Och hur han liksom tar med sig sitt svenska tankesätt till, och så översätter han det till amerikansk politik. Verkligen, ja men det är liksom en verkligen kul att någon har liksom skrivit om det i Sverige. Tycker jag. Ja, hela den här första regeringen, när han sitter i regeringen och hela det där området, det är liksom mer omskrivet, men otroligt spännande period, och också faktiskt hur hans liksom personlighet står, liksom hamnar i konflikt med det han vill uträtta. Så. Och sen är det verkligen, sen är vi det här att liksom Sverige blir för litet. Han hamnar i Genève, och det är ju fantastiskt här, och här har jag då läst, det har ju kommit en bok om Dag Hammarskjöld precis också. Och då kan man läsa lite bredvid varandra om man vill, ett ytterligare lästips. Väldigt mycket om Kongo, om man inte tycker om
Om man inte tycker Kongo är jätteintressant så får man hoppa lite i mitten där, kan jag rekommendera. Men den här första tiden när han hamnar då på OECD, det som blir OECD, för det är Marshallhjälpen föder ju sedan OECD. Så där är ju Hammarskjöld helt avgörande liksom, i OECDs liksom, upprinnelse. Och så samtidigt då sitter Myrdal i Genève och försöker då bygga upp en, egentligen det är två konkurrerande organisationer. Och här är det ju verkligen, alltså det är ju ingen som har skrivit om i Sverige. Och jag vet, jag har aldrig läst om det här. Och de här två beskrivningarna bredvid varandra är ju liksom, man blir ju också så här lite deppig. Hur, liksom, hur kunde vi vara så bra, Sverige, då? Va? Var sitter vi nu, känner jag. Men det är ju otroligt. Och sen när man läser Dag Hammarskjölds biografin över honom kan man ju också, förstår man också varför han är så extremt populär i USA. Han är helt enkelt lite syltryggig, kan man säga, mot USA. Och liksom, de är lite förnedrande mot honom också. Och han bara så här fogar sig i detta. Nej, han får inte träffa utrikesministern, men han ska samtidigt lyda utrikesministerns minsta vink. Så. Och han bara accepterar det. Får mycket gjort? Ja. Så. Och man inser ju att Myrdal absolut aldrig skulle ha liksom kunnat klara av den rollen, utan kör ett annat race där i Genève som då liksom är fel utifrån den tid han är i. Så. Och ibland har man ju liksom, om man hade tur på 30-talet så har man liksom otur i det här läget, kan man väl säga. Ibland är man liksom rätt i tiden, ibland är man fel i tiden. Men otroligt roligt och spännande tycker jag att den här liksom, den historien beskrivs. Sen kan man väl också slås av att han är ju liksom, han är ju också, vad ska man säga, flexibel i sitt tänkande. För att det på 30-talet, då var det ju liksom den, kan man säga, underbefolkningen i Sverige, att det föddes för få barn, som var den starka drivkraften för att göra massor med sociala reformer. På 70-talet, då är i ett globalt sammanhang, då är det ju överbefolkningen som är det stora problemet. Och då kan man fråga sig, var det ett problem? Det var det ju, visade sig att det inte riktigt var, men han tar överbefolkningen som samma härliga avstamp för sociala reformer. Så att det här Möller sa om att familjepolitik, nej, vad var det han sa? Ja, nu kommer jag inte ihåg. Det finns ett fint Möller-citat på temat att vi använder befolkningsfrågan bara som en avstamp för att göra sociala reformer. Kan man känna när man läste här att det kanske var så också. Eftersom man kunde använda överbefolkningen på 70-talet som en lika härligt avstånd för sociala reformer i resten av världen. Och med liksom lite samma karaktär faktiskt. Man, gör lite, man använder detta motsatsargumentet för ungefär lite samma sak som man använde 30-tals. Så att han var ju liksom väldigt så här öppen för impulser. Han var verkligen inte en rigid personlighetstyp utan liksom. Och sen slutligen så har vi Institutet för internationell ekonomi som ju, jag tycker ju det, jag har liksom, det här hade jag missat. Jag var ju doktorand på Institutet för social forskning och vi hatade alltid lite Institutet för internationell ekonomi och alltså Lindberg. Men vi brukade också lite grann påtala, kan man väl säga, att Gunnar Myrdal, det var inte så många doktorander han fick fram. Det var en snackis på min tid. Och det är verkligen fascinerande hur detta institut för internationell ekonomi liksom riggas för Myrdal. Och han lyckas då, liksom får han inte till det i Sverige. Alltså han har sin verksamhet men han bygger inte någon miljö. Och så kommer Assar Lindbeck in och tar över det och liksom skapar det som ändå är liksom, ja, väldigt viktigt än idag. Så att det är inte liksom att vara rätt person på rätt plats. Eller man vet inte alltid vem som är rätt person på rätt plats helt enkelt, om man ska sammanfatta det. Men jag tyckte också det. Och det knyter väl ihop det här lite grann. Att jag skulle vilja säga att samhällsvetare från Stockholm är av en liten speciell sort. Om man jämför med samhällsvetare i resten av landet. För det är någonting som jag skulle hävda startar liksom med Stockholmsskolan, där Gunnar Myrdal är väldigt tongivande. Att man är mycket närmare politiken. Man går liksom mellan
man går mellan akademin och statliga utredningar och tillbaka igen. Och det där liksom, den där relationen som samhällsvetarna i Stockholm har till politik och till vad som är liksom heta frågor och sådär, är något annat än vad man har på de andra lärosätena som inte alls har den här starka kopplingen. Och det kan man säga att det behåller han egentligen hela tiden. Han går i det där gränslandet, och att han liksom går tillbaka till Stockholms universitet är väldigt symptomatiskt för den generationen av både forskare snedstreck politiker. Så att det knyter ihop säcken på ett intressant sätt som jag faktiskt inte heller kände till faktiskt. Så det var också nytt för mig. Så att jag skulle väl bara liksom, man kan prata om en väldig massa andra saker, men det jag vill gärna lyfta det här i boken för att det är liksom kul för er. Jag kan verkligen rekommendera att läsa den. Och ett enormt tack för att du gjort det här fantastiska arbetet. För jag menar, jag inser verkligen hur mycket jobb som ligger bakom att göra en sån här biografi. För det är verkligen, det är ganska mycket otacksamt arbete, men det är liksom otroligt viktigt att vi liksom gör det här och förvaltar vårt, liksom det här samhällsvetenskapliga arbetet som faktiskt finns i Sverige. Och någon ska göra det. Så tack för att du har gjort det. Stort tack. Stort tack. Tack, Claes. Du ska få kommentera och sen ska vi släppa in lite frågor. Ja, stort tack för dina fina ord, Irene. Och jag har ju dragit över tiden, så jag tycker att publiken får nu komma med kommentarer och frågor. Ja, publiken, ni får begära ord. En sak som jag tänkte på, det är ju Gunnar Myrdal som ekonom. Du pratar inte så mycket om det. Han fick ju trots allt Nobelpriset i ekonomi. Men det är bara två svenskar som har fått det. Ja. Och vilken roll, kan du utveckla lite vilken roll han spelade och aktualiteten för hans forskning i det ämnet, som är ditt ämne? Ja, det är en väldigt bra fråga. Jag skriver lite grann om det i sista kapitlet i boken. Det handlar en hel del om att Myrdal började som centralteoretiker. Det vill säga var väldigt fokuserad på företagen och förväntningarna och hur man ska tänka på detta. Och det var Gustav Cassis som sa till honom, det här är din livsuppgift, den dynamiska teorin och sådär. Men sen åkte Myrdal till USA och träffade sociologer. Och jag räknar upp alla namnen där, vilka han träffar. Fantastisk uppsättning av fina sociologer i USA som alla känner. Som är intresserade av hur människorna har det och intervjuar människor i förorter och allt det där. Så han blir ju sociolog i många avseenden. Men han behåller hela tiden ekonomens tänkande. Man kan inte bortse från hur människorna, vilka förväntningar de har, vilka val de fattar och hur samhället är organiserat. Och sen ska man inte glömma bort att han var jurist från början. Så han är en jävel på att titta på hur formulerar man sig, märka ord och sånt där. Så han är en väldigt bred statsvetare, ekonom och sociolog. Och det tar med sig hela vägen. Och nu börjar då en del av det han gjorde kunna bli intressant. Så att forskarna typ på institutet har ju våran egen Torsten Persson, väldigt skicklig, går lite grann i de här fotspåren. Men han använder moderna hjälpmedel för att fokusera på inte bara individer och olika samhällsgrupper, utan institutionerna i stort. Vilken roll spelar institutionerna i stort för att ett samhälle ska fungera bra eller inte bra? Det skriver jag om i sista kapitlet i boken, så jag kan inte gå in på detaljerna här. Det vore roligt att höra lite frågor från publiken. Ja, ni får begära ordet. Och Hans Tesson har redan önskat ordet. Varsågod. Ja, tack. Om jag får tillfälle att säga några ord. Det sista här med Nobelpriset, det väckte ju väldigt kritik i många ekonomkretsar att han fick. De flesta betraktade honom som sociolog. Så bland amerikanska ekonomer så vad är det här med Myrdal? Bolin var ju helt okontroversiell. Alla väntade sig att han skulle få Nobelpriset. Men Myrdal var definitivt kontroversiell. Jag hade ju förmånen då i motsats till er att umgås med Myrdal i 15 år, under de sista 15 åren av hans liv. Vilket delvis berodde på att Myrdal gärna ville ha kontakt med yngre ekonomer, vilket jag verkligen var på den tiden. Och ingen annan på institutet var ett dugg intresserad av att träffa Gunnar Myrdal. Han tyckte att han höll bara monologer och det var ingenting att prata med. Men jag tyckte det var intressant.
Några saker bara. Du lyfter fram Wicksell som intellektuell inspiration. Under de 15 åren hörde jag aldrig Myrdal nämna namnet Wicksell överhuvudtaget. Däremot pratade han oerhört mycket om sin handledare Gustav Cassel. Gustav Cassel var ju den som satte igång honom i forskningen och hjälpte honom framåt på många olika sätt. Han berättade om sin licentiatexamen. Det var ju alltid två steg på den tiden. Först skulle man bli licentiat med läspensum och avhandling. Och sen skulle man skriva sin doktorsavhandling då. Han fick alltså ett läspensum av Gustav Cassel. Och så småningom, ganska snart, hörde Gustav Cassel av sig och sa: det vore intressant att höra lite om hur du ser på den här läsningen som jag har rekommenderat för dig. Om du kan komma hem till mig. Så de satt hemma hos Gustav Cassel på hans kontor. Och sen så pratade de en timme eller så där om vad Myrdal hade läst. Och sen plötsligt så dras dörrarna isär. Cassels hustru står där med champagneglasen och säger: nu vill vi gratulera den nya licentiaten. Han är helt oförberedd på detta. Ja. Doktorsavhandlingen genomförde han ju med glans sen. Men efter det så var han ju väldigt sugen på att få en professur. Och där berättade han själv, jag vet inte hur mycket sanning det är i detta, men att han var ute och promenerade med Gustav Cassel. Om det var på golfbanan eller om det var i största allmänhet. Och då säger Myrdal att du har ju nu blivit en internationell storhet. Du har din ekonomi på det torra och jag har ingenting av detta. Behöver du verkligen din professur? Och enligt Myrdal, 3 dagar senare så ringer Gustav Cassel upp och säger: jag avgår. Och det var den professur på juridiska fakulteten som Gustav Cassel hade som Myrdal fick. Och misslyckandet i regeringen, så sa han egentligen bara en sak om han tog upp det. Och det var: ja, det var ju en felaktig tanke att spänna Apollon framför plogen. Så hur han såg på sig själv framgick ganska tydligt. Men sen tycker jag också till sist att när det gäller Myrdal och välfärdsstaten och allt det här där du ser honom som en inspiration. Jag tycker ändå man måste vara klar på hur kritisk han var på utvecklingen av den moderna välfärdsstaten. För min del började när han dök på mig. Jag var redaktör för Ekonomisk debatt. Jag hade bett honom att medverka med en artikel i mitt första nummer. Och det gjorde han med en ganska okontroversiell artikel. Där han tyckte att ekonomerna nu för tiden ägnade sig alldeles för lite åt institutionell ekonomi. Att man måste se mycket mer i ett bredare sammanhang. Men sen kom han igen. Vi träffades på en middag och han sa: nu håller jag på med en artikel som kommer att passa för Ekonomisk debatt. Och det var artikeln om vårt förskräckliga skattesystem. Och där i den så kritiserar han ju oerhört starkt kombinationen av ett starkt progressivt skattesystem och stora avdragsmöjligheter, som han mycket riktigt skrev: håller på att förvandla oss till ett folk av fifflare. Och det där var ju noga genomtänkt formulering som verkligen tog skruv. Och sen kom ju en mycket bredare kritik av hela välfärdsstaten i boken Hur styrs landet, som du skriver en del om. Och jag var lektör för den där boken och vi hade långa diskussioner om innehållet. Och
jag varnade honom för att, ska du verkligen skriva så här? Alltså folk kommer att säga att du har blivit, att det här är bara gammelmansknarr. En gammal gubbe som tycker att allting har blivit sämre. Och det där tog han till min förvåning upp på omslaget till boken. Där det står att en av mina yngre vänner har sagt att det här kan framstå som, eller om det står i förordet rent idag, kan varnat mig för att det kan framstå som gammelmansknarr. Men hur skulle jag kunna uttrycka mig annorlunda när det faktiskt var mycket bättre förr? Ja, jag ska inte ta mer. Tack så mycket. Jätteintressant. Varsågod, Claes. Ja, tack, Hans. Väldigt intressant att höra dina kontakter med Gunnar Myrdal. Jag har bara två korta kommentarer. Det här med Wicksell. Jag lyfter fram Wicksell därför att det är väldigt viktigt för de här onda cirklarna och även hans genomgång av det som blev den här förväntningsinriktade teorin från den fantastiska texten som heter Om penningteoretisk jämvikt. Det är där är det Wicksell han utgår ifrån. Och sen onda cirklarna kom också från Wicksell. Och det tredje är, som Irene påpekade för mig innan vi började, att när han skriver vetenskap och politik i nationalekonomin, då utgår han från Wicksell. Men han gör en kritik av det. Men i alla fall, han är en viktig person. Men du har helt rätt i att Cassel är naturligtvis en väldigt, väldigt mycket viktigare person. På mycket. Och det ska jag inte gå in på de detaljerna. När det gäller det här med hans artiklar på äldre dagar. Jag har med de här artiklarna om skattesystemet och det. Så det är jag medveten om. Jag skriver om det. När det gäller hur styrs landet har jag med den också. Men vad jag gjorde där, det var att jag läste den djävulskt noga. För att försöka få fram vad är relevant i den boken idag. Och då är det faktiskt frågor som fortfarande är aktuella som han varnade för. Och det, en sak var det här med valperioden i Sverige. Han varnade för att om man har en diskussion i parlamentet och ni vet om då man inte får majoritet för regeringen, ja, då efter fyra omgångar så måste man avgå. Men då menar han att det blir inte så bra om valperioden inte börjar efter nyvalet. Så om man har ett nyval, så man måste säga att det ordinarie valet kan komma efter ett halvår och sånt där. Då motsätter sig människor att ha en bra diskussion och vara beredd för nyval. Det där varnade han för i den här husstyrslandet. Så han var väldigt skicklig på att hitta det som är viktigt. Och det plockar jag fram lite igen. Men du har helt rätt i att han var på gamla dagar kritisk. Men det försöker jag få med en del av. Kanske inte i det här föredraget. Vi ska väl lägga till att också Bertil Ohlin fick Nobelpriset. Ja, att det var okontroversiellt som jag sa. Men ja. Myrdals var kontroversiellt. Ja, och Myrdal fick dela priset med Fredrik Hayek. Det var också en markering kanske. Ja, det kan man prata länge om. Det här skrivet om också. Det var en smocka för Myrdal. Ja, precis. Det är också roligt att Kaj är här, ska jag säga. Men nu har Carl begärt ordet. Varsågod, Carl. Det var jag. Ja, jag vill bara göra en liten kommentar apropå du talade om Myrdals roll när det gäller Sveriges anslutning till Marshallhjälpen. Tveksamheten där, det var ju i själva verket en konflikt mellan Undén och Erlander. Och det har belysts väldigt utförligt och bra alldeles nyligen av Mats Bergqvist i en bok som handlar just om relationen mellan Erlander och Undén. För Undén ansåg, och kan man möjligen säga med viss rätt, att i och med att östeuropeiska länderna och Sovjetunionen inte hade deltagit i Marshallhjälpen, de var inbjudna, men de sa nej. Och i och med det, menade han det, då var hela den här konstruktionen en del i uppdelningen mellan USA och Sovjetunionen. Det var en del av det kalla kriget och en svensk anslutning skulle på ett avsteg från neutralitetspolitiken. Det var hans uppfattning. Men Erlander hade ju en annan uppfattning, eller i varje fall, Erlanders uppfattning var ju alltid alldeles riktigt kristallklara, kan man säga. Men han liksom tenderade, för att hans problem var ju samtidigt att gälla att stå fast vid neutralitetspolitiken. För det var ju mycket under attack under de här åren från höger. Så att han hade ju en kinkig balansgång där. Och så det var det, tror jag, mera som alltså förklarade den svenska tveksamheten. Men sen då, jag vet faktiskt inte vilken roll Myrdal hade i det då.
Men det vet du säkert. Men han, jag tror inte att, att... Eller var han en person som Erlander lyssnade? Var han svårt att tro? Ja, så här när det gäller, tack för det inlägget. Det var en väldigt intressant information där. Som svar på frågan så det jag nämnde var då Hammarskjöld. Det var han som hade de stora insatserna för Morsehjälpen. Och det hade att göra med att Hammarskjöld var då svensk representant i det som heter OEEC. Men nu heter OECD. Där jag själv var verksam i 20 år. Jag jobbade länge på OECD som svensk representant och åkte fram och tillbaka. Ja, men jag ska inte hamna i de här detaljerna, utan själva frågeställningen här, Erlander Undén, det var väldigt intressant. Därför att, och det jag skriver om en hel del, det är spelet mellan Hammarskjöld och Erlander och USA. Väldigt invecklade spel för att Sverige ska få tillgång till radaranläggningarna från USA. Och det blir ett antal avtal som är hemliga. Och det är väldigt spännande att läsa om detta. Så det kan jag bara rekommendera för vidare läsning då i kapitlet som är, ja, vad är det nu för kapitel 7. Så det är väldigt spännande. Men Hammarskjöld är den centrala gestalten. Och sen Erlander är väldigt viktig. Han åker över till USA där på 52 och träffar Truman. Ja, jag ska inte in på alla detaljerna, men tack för information. Mm. Men det är väl också det här. Alltså det här med Apollon och plogen var ju ändå, det var ju, men det är ju lite sant också. För att, och det är väl uppenbart, man ser liksom att Hammarskjöld, han är i sitt rätta element när han är där bakom plog, eller framför plogen, tror jag. Nej, men liksom så, hur navigerar man i det här och också Erlander liksom så här, okej, vi ska vara neutrala och alliansfria, men samtidigt ska vi stretcha det så långt det bara går. Alltså väldigt så här praktiskt. Hur navigerar vi det här landskapet medan Myrdal är mycket mer principiell och liksom, ja, tänker de stora tankarna och kan göra det ända fram till sina 80 och fånga in saker samtidigt som man liksom, att göra det hårda arbetet på marken som det är. Det är liksom inte alltid hans grej. Det är roligare att peka på det som är fel liksom. Och där hittar han verkligen det också. Så det är väldigt olika typ av personligheter. Man får ju också en känsla av att det finns en spänning mellan politiken och Myrdal och det socialdemokratiska parti han tillhörde. Du skrev ju lite om hans linje att man skulle ha naturautbetalningar till familjer istället för kontant som Möller var inne på. Och sen har vi hela historien efter krigstiden med när han tvingades avgå och sådär. Mm. Så det var, han var en väldigt viktig inspiratör, men det fanns en otrolig spänning, så upplever jag det. Vad säger ni? Ja, men det stämmer nog. Och, en del av de här tankarna kom väldigt mycket från Alva, att man skulle styra upp saker och ting. Så här med natura, alltså barnen skulle få kläder. Det var ju risk att mannen skulle supa upp pengarna om de får kontanta barnbidrag. Mm. Så att mycket av de idéerna ändrades därför att Möller satte sig emot detta. Så Möller var en väldigt viktig socialminister. Och ända fram till 1951 när han ersattes av Gunnar Sträng. Och hade ju liksom ett annat angle. Och jag skulle säga att det var ju Alva Myrdal och Möller som stod mest emot varandra. Där hon var mycket mer liksom, hon ville ju liksom, ja. Det ligger ju något i det där att lägga livet till rätta. Att liksom, ja. Hur gör vi det här på bästa sätt? Och vi experter kan alltid klara de här bedömningarna bättre. Medan Möller var mycket mer på att vi måste ha förtroende för svenska arbetarmödrar. Ja. De vet liksom så. Så det var liksom... Och det kan man se också att i liksom hur man bygger upp välfärdssystemet är det ganska mycket Möller, men i praktiken då, för att de fångar ju, alltså de är ju, det är en spännande tid här innan andra världskriget där man ändå gör det här med fria skolmåltider är ju en jätteviktig reform, men liksom det är ju abortlagstiftning och de är liksom fria, alltså man tar bort förbudet av preventivmedel och så vidare, där liksom där är han ju verkligen liksom hands on Gunnar Myrdal och inne i de här. Och sen är det väl en del Alva som bidrar i detta arbete, i hans arbete också. Då var han ändå inte liksom för stor för svensk politik. Utan det hände väl egentligen något efter andra världskriget där han och hela den liksom regeringstiden. Mm. Sen är han ju på väg, tycker han att det här är liksom för småttigt och för tjafsigt och så. Ja. Och det skriver du också om den spänningen på ett väldigt intressant sätt. Men nu har vi två frågor. Först är det Lennart Borge. Tre har vi. Lennart först. Med tanke på din inledning så
att jag trodde att vi skulle prata mer om Asian drama. Det var ju ändå 10 år av hans liv, 57-67 som han höll på. Jag vet inte om det var på heltid, men det var ju ändå en betydande insats. Och läser man den idag så framstår den ju som otroligt antikverad. Hans malthusianska och hans syn på utvecklingen som nästintill omöjlig och perspektivet av en kronisk fattigdom och kronisk underutveckling har ju jävlats av utvecklingen. Så att, vad finns att säga om den och dess inflytande och hur du ser på det? Ja, tack för den frågan. Jag valde helt enkelt av utrymmesskäl att inte gå in i mitt föredrag om detta, men jag skriver en hel del om detta. Så jag läste väldigt noga då genom Asian drama och mot bakgrund av mina egna erfarenheter från Asien. Jag har jobbat en del i ett land som är med där som heter Ceylon på den tiden, heter Sri Lanka då. Och så har jag varit i Indien förlåt, men haft kontakt mycket med Indiska centralbanken som har varit här på besök och sådär. Men det som handlar om Asian drama i min bok är att jag försöker beskriva vad det är som är vettigt i den boken. Vad är det som är användbart i den boken? Vad är det han försöker göra i den boken? Och det visar sig att det är en väldigt intressant försök att gå igenom institutionernas roll i ett fattigt land. Och han har väldigt mycket bra, alltså det är en väldigt bra bok tycker jag. Men det som den fick kritik för när den kom, det var kritik både från vänster och från höger. Och det skriver jag lite grann om här och där. När det gäller öbefolkningen och befolkningsproblematiken så har jag varit väldigt mån om att titta efter hur det har gått i Indien som då stod i fokus. Alva var ju ambassadör så därför satt med Indien, men han var ju även, skrev även de andra länder i Sydasien, även Ceylon, Sri Lanka och en del andra länder. Men det som är intressant är att det var en väldigt hög befolkningsexplosion eller befolkningsväxt inne på den tiden. Så det var familjer med 8 barn. Det måste man komma ihåg och titta efter. Så det var egentligen högre befolkningstillväxt på 60-talet i Indien än var i Sverige under de värsta perioderna mitt på 1800-talet när vi hade en väldig befolkningsexplosion i vårt land. Så det där var ett bekymmer. Och då gäller det att titta på vad hade de för data aktuellt på den tiden. Så det är lättare att titta tillbaka nu och säga att det har gått så bra. Men det är klart att det som han missade, tycker jag, i Asian drama, det var att han missade utrikeshandelns centrala roll för att få igång utvecklingen i Asien. Och det visat sig av många länder. Och det hände ju då efter Asian drama. Framförallt började det i Sydostasien med de här asiatiska tigrarna, ni vet, Taiwan, Sydkorea och så vidare. Det visade att utrikeshandeln är väldigt viktig för att få igång utvecklingen. Och öppna upp ekonomin mot omvärlden har varit väldigt, väldigt viktigt för de länderna. Men han såg väldigt mycket av de sociala institutionerna som höll tillbaka folk. Hur attityder och allt möjligt håller nere folk. Bristen på utbildning håller nere folk och allt det där. Så han såg väldigt mycket av det man måste göra från statens sida för att sätta igång ett land när det gäller sociala kapitalet, alltså hälsovård, utbildning och allt detta. Som sen också spelade en viktig roll för svenska biståndsinsatserna. Så att den boken, den är inte alls, det är inte en bok, men den är tung att läsa, den är väldigt omfattande och så vidare. Så det är inte en klassiker på så sätt som en amerikan, en dilemma. Men den har ett intressant sätt. Och ett exempel på att den verkligen inte är ointressant är att han har en väldigt bra diskussion om hur moral och institutioner spelar en roll. Och det visar sig i modern forskning att moral och institutioner är väldigt korrelerade. Så är människors attityd, till exempel om brottslighet och sånt där, det påverkar lagstiftningen i olika länder. Har man en bra lagstiftning mot brottslighet, då har människorna också en annan attityd mot brott. Det där kopplingen, det var han bra på att verbalt plocka fram. Men det forskarna gör idag, till exempel Torsten Persson här ute på institutet, det är att titta på modeller med sådana frågor. Så institutionernas roll har kommit tillbaka via moderna sätt att analysera detta. Och då är det inte bara Torsten Persson här, utan den andra stora politiska ekonomen i världen. Han sitter ju på MIT och är på TV här då. Darren Acemoglu. Så honom kan man läsa. Där får man se lite grann hur det fungerar med modern forskning om de här frågorna. Men Asian drama är kanske inte det första man ska läsa om man ska se på utvecklingsekonomi. Det håller jag med om. En tung bok. Många bra appendix. Kan man inte bara
säga att det är väl viktigt att komma ihåg att Asian Drama, precis som American Dilemma, det är ju inte en bok författad av Gunnar Myrdal, utan han var projektledare och det är en stor mängd författare som har bidragit. Och Myrdal gjorde ju syntesen i American Dilemma. Men Asian Drama fick ju kritiken att alla vet att Gunnar Myrdal inte skriver sina böcker. Men den här har han inte ens läst. Jo, det jag glömde, precis. Det var ett roligt inlägg. Men det jag glömde säga var att man kan också, och det är naturligtvis svårare att belägga, men man kan ju anta att den här boken ändå fick ett inflytande. Att man sen började med familjeplanering och såg till så att om man tittar på indiska folkningsstatistiken som jag har gjort. Alltså det var 8 barn per mamma eller sånt där på 60-talet när han skrev sin bok. Här har det gått ner, men nedgången kom först 1980 i Indien. Så det tog några decennier. Så det har liksom gått ner. Så nu har barn, jag har 3, mödrarna har 3 barn i Indien ungefär. Det har gått ner, gått åt rätt håll i Indien, men det har tagit ett tag. Så att det är väldigt viktigt att en sån bok, och Sverige, ni vet, Sverige drog igenom världens första familjeplaneringsprojekt i biståndssammanhang. Det var ett statligt svenskt projekt på Ceylon 1959. Alva Myrdal inspirerade dem till. Gunnar blev då projektledare där och åkte ner till Ceylon och kollade upp hur det gick och utvärderade det hela. Så det finns en utvärdering av det i Asian Drama. Begreppet soft state är ju det som kanske blir mest genomslag. Ja, just det. Nu vet jag inte om det var han som lanserade eller... Jag tror det. Den här boken som... Jag tror det. Manifesterade. Precis. Tiden är snart slut, men jag låter Ylva och Anders komma med lite korta frågor. Ylva först. Jag ska fatta mig kort, väldigt intressant. Jag tycker att några saker som jag har tänkt på i relation till den här myndigheterna, relationen mellan politik och institution, institution och civilsamhälle. Du har antytt också betydelsen av det statliga offentliga utredningssystemet som en bearbetningsprocess. Jag har antytt också relationen mellan riksbank och politik. Och den här, dina dilemma som du pekar upp själv då på Myrdalspolisten, att den är i någon mening också inspirerad av någon slags pragmatism som makarna Myrdal tog med sig från sin vistelse i USA. Men den sista punkten är minskad, eller den här, alltså, att vi upplever en hög grad av polarisering i samhället idag. Jag tror att det till del alltid har funnits väldigt starka polariseringar. Vi lever i dem idag och blir de som väldigt starka. Delvis kan man säga att den polarisering som var kring fördelningspolitiska frågor, den är förhandlingsbar. Idag när vi upplever värdefrågor som vår polarisering, så är den inte lika förhandlingsbar på samma sätt. Det där Albert Hirschman skrivit en hel del om. Men jag tror den här minskade bearbetningsutrymmet är någonting också som vi kan inspireras av från Myrdal. Den här kritiken mot det sätt med vilket Palme hanterade biståndsfrågan. Hans sätt att hantera frågan om parlament och valperioder. Som att man styckar sönder och förstör möjligheten till bearbetning. Det är politiken och det är politikens relation till folk och förtroende och tillit. Vi ser om vi hinner säga mer om det. Vi får kanske ett nytt seminarium. Det var väldigt bra inlägg. Jag noterade det. Tack för det. Anders? Jag hade egentligen Lennarts fråga om Asian Drama, så det var det jag ville fråga. Men jag kan ändå få kasta in en iakttagelse om det här med Myrdal och Olin. Att bägge misslyckades ju politiskt. Myrdal under en kort period. Och Olin i en lång period i sin strävan att bli statsminister. Men det är klart att det är ändå en intressant bild av svensk politik under en oerhört expansiv period. Att huvudmotståndaren, det var ju inte Moderaterna eller Högern på 50-talet, var ett liberalt parti drivet av en pre-keynesian med de andra pre-keynesianerna. Det måste ju vara väldigt, egentligen om man tittar på Sverige, det är en annan bok, men i ett nytt varv så måste ju det ändå vara rätt intressant iakttagelse. Verkligen. Mm. Irene, sista ordet. Och sen Claes. Har du något mer att tillägga? Det var väldigt intressanta frågor. Jag har inte tänkt på det där med Bertil Ohlin, men det är enormt liksom, slående liksom, ändå, vilket konsensus det blev kring. Alltså jag har verkligen, Stockholmsskolan
och ekonomerna där har ju verkligen liksom påverkat politiken så långt in i våra dagar, skulle jag säga. Jag tycker det här är väldigt roligt att det finns en riktigt bra biografi över Gunnar Myrdal, för det är liksom, det förklarar mycket av den tid faktiskt som vi har liksom från 30-talet och framåt. Han är en sån viktig kugge där, ihop med några andra förstås, men han har inte varit så, han har inte fått någon, haft någon biografi över tidigare, så det är väldigt roligt att det finns. Det behövs som en pusselbit för att förstå Sverige som det har blivit. Ja. Ja, stort tack. Jag är jättenöjd med alla frågor och inlägg, och jag har lärt mig mycket själv. Tack.